Lisan. Elise Ekström heter jag och jag är projektkoordinator på Dörren som är ett av Lucan integrationskoncept. Och det här är då en av våra huvudpunkter idag. Vi kommer som sagt, som när just nämnde, prata om fika och dörren i huvudsak som är våra mentor- och nätverkskoncept. Och för er som inte har ännu hört om dörren så vill jag gärna kort berätta om dörren för vi går in på vår huvudgäst som alltså har en av dem som deltagit i dörren tidigare. Och dörren är alltså ett professionellt nätverkskoncept. Vi vill göra det lätt att nätverka. Vi vill göra professionellt nätverkande lätt mellan lokala och utlandsfödda inom samma bransch i Nyland. Så genom dörren matchas man utgående från sin bransch och sin yrkeserfarenhet med en person som man sedan träffar under ett kort möte. Och under en timme alltså. Och den här timmen så diskuterar man tillsammans då den här gemensamma branschen och arbetslivet i Finland. Och tanken är att båda ska ha möjlighet att utvidga sitt nätverk och sina perspektiv. Och speciellt för den utlandsfödda så är det en chans att få en lokal inblick och ett lokalt nätverk här i Finland. För det här är en utmaning som vi har sett hos vi som flyttar hit till Finland och vill ha ett jobb inom sin bransch. Så kan det vara svårt eftersom man inte har det här lokala nätverket och inte den här tysta informationen som ofta förmedlas människor emellan. Så därför skapar vi de här korta mötena och de som deltar är alltså då utlandsfödda inom samma bransch som lokala. Och vi har då med oss en av de här lokala som har deltagit som dörröppnare i dörren. Så jag säger hej till Pia Nybo, välkommen. Tack! Och vi börjar med att om du presenterar dig kort, vad är din bransch och vem är du? Jag heter alltså Pia Nybom och min bransch är utbildningsbranschen. Den fria bildningen är det fält som jag jobbar på och närmare bestämt Helsingfors Arbis. Tack för det. Och du har då alltså valt att delta i dörren och där fått träffa någon inom utbildningsbranschen? Så. Det stämmer. Yes, perfekt. Och det här, vad fick du med i dörren? I mitt arbete på Arbis så kommer jag i beröring med integration dagligen, men inte personligen. Och jag har länge tänkt att på något sätt så skulle jag vilja involvera mig själv också i någon typ av hjälpande verksamhet eller liksom kontaktskapande inom integration. Och det här gick jag med egentligen tack vare att ni från Lucan kom på ett personalmöte på Arbis och berättade om verksamheten. Och då tänkte jag att nu ska jag chansa och anmäla mig till det här. Det är så många erbjudanden som kommer i våra flöden på sociala medier och det där e-post. Men det här blev liksom mera personligt och så tänkte jag att det här var säkert meningen då att jag skulle haka på. Fint att höra. Och vad var dina förväntningar inför det här mötet? Enbart positiva. Jag tyckte att det skulle vara jättetrevligt att träffa en person inom samma bransch med lite liknande erfarenheter men från ett helt annat land, eventuellt en helt annan kultur och att kunna liksom, eventuellt hjälpa den personen att få in en fot här i utbildningsbranschen i Finland. Yes. Och hur gick sen det här mötet till? Jag kan tänka mig att de som redan har hört om dörren kanske lite funderar att vad är egentligen ett dörrenmöte? Att okej, om man träffar någon från sin bransch, vad går det egentligen ut på? Vad är det man ska ge och prata om? Hur såg ett dörrenmöte ut? Vi hade bokat in ett möte faktiskt i mars månad, att vi skulle träffas, men av pandemiläget så blev det ju uppskjutet och vi sköt upp det faktiskt några gånger, men sen kom vi då till skott äntligen i maj månad. Och då genomförde vi vårt möte som en promenad runt Tölöviken. Det var en vacker dag, vi promenerade i solsken och jag måste säga att diskutera löper jättebra när man promenerar tillsammans. Så att vi hade ett mycket givande samtal. Det är jättefint att höra och här kan jag inflika att just trots corona så går det ju faktiskt att delta i dörrenmöten också. Man kan ju också göra digitalmöten och det är många som har gjort dem på det sättet att det är upp till liksom det matchade par att bestämma att hur man träffas. Men vad pratar ni om då? Vi börjar med att prata om oss själva, vem vi är och våra familjer och lite om vår bakgrund och så vidare. För så som man gör när man träffar en människa för första gången så vill man ju veta lite om den som person. Men ganska snabbt så kom vi nog in också på det här rent professionella och jag berättade om vad jag jobbar med och hur utbildningsfältet ser ut i Finland. Men främst så satte vi nog fokus på den här personens egna erfarenheter, utbildning, kompetenser och så vidare. Och kanske förväntningar och den vilja som fanns i personen att
att börja jobba här i Finland. Okej, och hur kände du efter det här mötet? Gav det dig någonting det här mötet? Jo, massor. Det var trevligt att få en ny vän, att lära känna en person från en lite främmande kultur, men ändå en som har samma utbildningsbakgrund egentligen som jag, så att vi kunde liksom relatera på det planet. Och sen gav det också en bra känsla när jag liksom insåg att jag kan faktiskt hjälpa den här personen och som faktiskt är väldigt ambitiös och faktiskt vill komma in i arbetslivet i Finland. Fint. Och på vilket sätt kände du att du kunde hjälpa den här personen? Jag introducerade personen för 2 andra personer, så vi hade en lunch tillsammans här i augusti. Och det utföll jätteväl, så att jag hoppas nu att så småningom så kan vi se resultatet av det. Att den här, min nya vän ska få en möjlighet att prova på att jobba lite här i Finland. Det låter jättefint. Och det här just att det här dörrenmötet kan ännu inflika här, det är ju den här ena timmen som är huvudsaken. Om man vill och har möjlighet kan man också träffas, precis som Pia, flera gånger, men det är det här ena mötet som är det som är huvudsaken med dörren, att man får en första kontakt med en ny kontakt. Då. Yes, om vi ännu har lite tid här så yes, perfekt. Då vill jag fråga dig, att har du någon tips till andra som gärna skulle vara dörröppnare men kanske ännu inte velar att? Jag skulle tipsa om att modigt våga prova på. Att det här är ett jättefint tillfälle att på något sätt känna att man kan vara till hjälp för en person som ju är en arbetsinvandring på liksom, bästa möjliga sätt. Att många kommer ju med utbildningar och erfarenheter i bakgrunden och vill verkligen delta i arbetslivet här i Finland. Och om man nu kan bidra med någonting så är det ju den tid och de erfarenheter och de nätverk man själv har. Så våga modigt haka på. Fint. Yes, och vi har en tid. Bra, då har jag en fin tid med våra extra frågor här också. Det är nämligen så att dörren är som sagt som för vem som helst som har antingen då känner sig hör till gruppen av internationell person som vill ha ny inblick, lokal inblick, eller de som känner igen sig i att om man har foten in i arbetslivet och gärna träffa nya personer och det här samtidigt hjälpa någon framåt. Men vi riktar oss också till organisationer och gör samarbete med flera organisationer och speciellt nu i höst har vi som nyhet också nätverksträffar som vi har ordnat en och det är på kommande flera. Pia har också deltagit i dörren just via sin arbetsplats. Det är nämligen så att vissa arbetsplatser har valt att ge sina arbetstagare möjlighet att delta i dörren på arbetstid. Känner du att det här liksom, vad betyder det för dig att din arbetstagare låter dig göra det på arbetstid? Det är jättevärdefullt tycker jag att arbetsgivaren tar ett sådant beslut och det rimmar helt med min arbetsplatsvärderingar. Och jag hoppas ju att många arbetsgivare skulle haka på det här och det sänker säkert tröskeln för en del att delta om man får göra det på arbetstid. Jag tror att jag hur som helst skulle ha gjort det. Yes. Jag tror att vi har ganska bra fått sagt vad dörren är. Jag hoppas att många känner sig inspirerade att delta och träffa nya människor också under coronatiden via det här säkra och lågtröskelsättet så att säga. Tack Pia för att du tog dig tid att komma. Nu ger jag över till Cecilia som berättar mer om fika.